Sommaren närmar sig, semestrarna förhoppningsvis för de flesta. Det här har Hasse Aro tagit fasta på i dagens krimkvart. Välkommen. Tack så mycket. Vad ska det handla om? Ja, men jag tänkte precis som du säger att nu närmar sig sommaren. Mm. Vi lämnar allvaret lite bakom oss. Vi går in i det här sommarmodet, tänkte jag. Och då tänkte jag på krimresor. Och då pratar jag inte om att resa till krim. Nej. Nej. Vilket jag förstod när jag började googla på det, att det är väl det man får fram då. Utan i krimresor, alltså för den krimbiten, för den som gillar det här med kriminalhistoria, kriminalberättelser, så finns det saker man kan göra på sommaren om man vill odla det här intresset. Och då har jag hittat att det finns tre olika varianter man kan göra. Och det första är rätt många som är intresserade av det här. Det är ganska många som är intresserade. Ja. Det är ganska stort. Det första är ju då att man på något sätt söker upp platser där det har begåtts verkliga brott. Mm. Alltså sådana som har hänt på riktigt. Och det här trodde jag faktiskt var större än det. Det är ganska stort, men jag trodde att det skulle vara ännu större. Bäst i världen på det här är förstås engelsmännen. Ja. Men det är väl ändå gamla brott, va? Det är gamla brott, ja. Får man väl tänka ja, hoppas. Det är gamla brott, ja. Är det ju. Och det här kommer, det finns också poddar man kan lyssna på och fotvandra själv och sånt här. Jag och Thomas Bodström fick ju förmånen att åka med När och fjärran i höstas, och då åkte vi just till London för att gå i Jack the Rippers fotspår. Aha. Han härjade där i London i hösten 1888. Fem kvinnor tillskrivs honom som offer. Det diskuteras fram och tillbaka. Men fem kvinnor, var en svenska. Mm. Elisabeth Stride, eller Gustavsdotter som hon hette innan hon flyttade till England och gifte sig. Och det som är fascinerande med att gå den här turen då, det är att man, det är inte brottet i sig, det är också fascinerande. Vem gjorde det? Vem var mördaren? Men också man får resa i tiden, man får gå tillbaka i tiden och se London som det var då. Och vi hade turen att få gå med den främsta av alla guider, Donald Rumbelow. Vi ska titta lite grann på hur det såg ut. This is Itchy Park, huh? Itchy because it's sort of scratch and lots of bugs and fleas and things like that. Yeah. It was here that you could buy prostitutes. You could buy women. They're not, well, you say prostitutes. These are women who are desperate for money. Yes. And to earn just a few pence, a few pennies a day, they would have to work about 17 hours a day. So it was a pretty brutal, brutal existence. Yes. So if you point out the murder scenes from here, where were they? Well, directly across the road here would have been Dorset Street. At the far end was the lodging house where Annie Chapman lodged. She was victim number two. She had to go to the market to try and get a customer. And picked up Jack the Ripper, and they went into a street just a few yards away. She's got the privacy, she's got the silence, and that's where she's killed. Mm. And so it's almost half an hour before anyone actually finds the body. And Elizabeth Stride, where was that? Stride, she was about that direction, and sort of about 15 minutes walk away. Mm. And she is attacked, and the throat is cut. But the argument goes then that because he was disturbed, he was so stressed up that he had to get another victim. And that's where he picks up Catherine Eddowes and kills and mutilates her. Coming the last killing, he goes indoors. Mm. And he's got a chance to spend several hours over his victim, which is what he does. Yeah. The strange thing is, of course, that the killings did something else. And they put the focus on this area. Mm. And so changes began to be made in sanitation, housing, welfare and relief work. And there's a good example just around the corner if you'd like to come and have a look. Mm. Yes. Okay. Yeah. Efter alla sociala reformer förbättrades området, och idag är det ett upcoming område med gallerier, restauranger och kaféer. These were the old French silk weavers' houses in the 17th and 18th century. This was the heart of the killing ground, Jack the Ripper killing ground. Oh. Now it's all changed. And if you want to buy one of the houses now in this street or some of the surrounding streets, you're looking at a starting price of between £2 and £3 million. Oh. 20 to 30 million. 30, 40 million crowns. That's a starting price. It was very nice meeting you, finally. And you? Very, very interesting tour. Thank you very much. Thanks a lot. Goodbye. Thank you very much.
Först när du började prata om krimresor så tänkte jag lite makabert, men det här är ju det är oerhört fascinerande. Ja, men det är så mycket historia. Ja, visst är det. Och det är ju superspännande. Det är lite synd nu. Boris Johnson, Brexit-förespråkaren, har varit borgmästare i London ganska länge, så han har rivit mycket av det här. Första gången jag gick naturen så var den lite bättre. Men man kan göra här i Stockholm. Mordvandringar finns det i Stockholm också. Gå runt och titta. Det finns hela Sverige. Här har Svenska Turistföreningen gett ut en bok som handlar om brottsplatser runt om i Sverige. Här kan man gå till kyrkan där kyrkoherden förgiftade sina församlingsmedlemmar. Man kan följa Tumba Tarsans spår och alla möjliga saker. Också en av mina favoriter, Valvet i Stockholm, Norrmalmstorgsdramat 73, kommer ni ihåg den? Just det. Det är en affär idag. Där kan man gå in. Ända in i valvet, och hon som har en av gisslan har skrivit en bok om sin tid där och tiden efteråt. Jag blev Stockholmssyndrom. En väldigt bra bok. Man kan gå in i valvet. Jag har varit där med Jan Olsson, märklig upplevelse. Men sen har vi då kategori 2, fiktiva brott, och det här är ju ganska stort. Det vill säga att man åker till ställen det har skrivits om, där plotten utspelar sig, och det här är jättestort. Bara i Stockholm så har 50 000 människor gått på Stig Larsson-vandringar. Alltså man går runt i Stig Larssons fotspår i det han skriver om. Alltså det har inte hänt. Först ut var väl kanske Fjällbacka, Camilla Läckberg. Och jag har ringt upp Torbjörn Westermark som är guide i Fjällbacka. God morgon, Torbjörn. God morgon, god morgon. God morgon. Du, berätta, vad vill då dina, som du guidar, vad vill de se i Fjällbacka? Ja, de kommer hit. En hel del av de som kommer hit vill ju ta del av Camilla Läckbergs händelser och vill se de platserna som skrivs om i böckerna. Nu är det så att Camilla har varit ganska noggrann med det, att hon pekar inte ut exakta hus där saker och ting har hänt eller där folk har bott. För hon vill inte skapa den störningen för husägarna som har skett på andra ställen tidigare i Sverige. Så att vi har en lite festlig situation. Naturligtvis har vi en rad platser där hon har förlagt kroppar och sådant som vi kan visa på. Men mycket så måste vi berätta övergripande. Vi kan prata om områden där saker och ting har hänt. Så att vi vandrar runt i Fjällbacka och berättar om de olika händelserna och visar på en del platser. Vad är det som drar då folk dit? Är det mordhistorierna eller är det Fjällbacka? Det är olika. Vi har våra guidningar är ju en mix av Fjällbacka-historia, av Camilla Läckberg, av Ingrid Bergman, där vi lägger tonvikten på det som kunderna önskar. Så vi hör oss för, vad vill folk har reda på, och nu på senare åren så har det ju varit lite övervikt för Camilla naturligtvis. Okej, tack så mycket Torbjörn för att du var med. Och så har vi då sista då krimresemöjligheten. Det vill säga att man får lösa, inte verkliga brott då, utan fiktiva brott. Och det här är populärt i Sverige. Man åker runt i sådana här kursgårdar, herrgårdar på helgerna. Man kan göra utomlands. Man kan lösa ett mord på en tysk spårvagn i Frankfurt till exempel. Man har 133 minuter på sig. Lyckas man så är man bäst. Man kan lösa ett mord på Orientexpressen. Låter ju jättedyrt. Ja. Men man åker ingenstans. Man går ombord på tåget. Det är i London förstås. Och sen får man då en viss tid på sig att lösa mordet på det här. Samtidigt som man äter en riktig Orientexpressmiddag. Jag tycker man ska gå in och googla. Det finns massor att hitta. Tack snälla Hasse för tipsen. En av de gladare krimkvartarna. Ja, det får man väl ändå säga. Ja, det får man väl verkligen säga. Mm.